God morgon allihopa. Idag är det 26 oktober. Och jag har väldigt bråttom nu så jag hinner inte prata så mycket. Men long time no see med vloggande. Jag har inte vloggat sedan en och en halv månad sedan. Men yesterday's outfit. Vi har ett par byxor från Shein. En topp från NAKD, eller det är långärma. Och sen har vi en kavaj. En AKD och sen den här från H&M, den här jackan. Jag vet inte om jag ville ha den här kavajen, men vi körde på den nu. Jag tyckte ändå det var nice när den är lite brun i sig med det här andra bruna, men nu blev ju den här lite längre så det, men inte gör det nu så mycket. Men yes, nu ska jag fara iväg. Jag börjar om 10 minuter så att jag kommer bli lite sen, men jag orkar nästan inte far upp till lektionen. Så att jag är nöjd att jag kommer upp i alla fall. Och vi har haft höstlov också. Men vi babblar sen. Hejdå. Yes, så där hörni. Nu är klockan 16:12. Och jag har just slutat skolan. Yes, så jag har haft lång dag idag. 8 till 4. Så yes, jag har haft modde, matte, modde och sen musik. Så vi har övat på musikalen, ja. Vi ska ha musikal om en månad. Är det 26? Ja, 26, så 26 november ska vi ha musikal. Yes, så 26 november ska vi ha vår musikal. Ja, jag har inte vloggat på shit längre nu. Och det känns verkligen, alltså det har hänt... Alltså det har inte hänt så mycket. It hasn't been that very good. Alltså för er var det inte så jättelänge sedan det kom upp en video. Men ja, jag har inte vloggat på shit längre. Men det var nästan lite skönt för att jag behövde typ det. Så det är skönt ändå att det inte har verkat som att jag varit borta shit längre. Så yes. Men nu har det i alla fall varit höstlov. Och jag har suttit hela höstlovet och kollat på Facebook efter möbler och sånt. Därför att det är som sådär, jag ska flytta in i höst i en lägenhet i stan, så vi ska renovera den nu på våren, men det har varit oklart när den där hyresgästen ska få ut, och då har jag, eller det var som att hon skulle få den här, alltså i november, redan sista oktober, så det är ju bara om några dagar, så bara okej, men då kan jag bara börja leta nu och se ifall jag hittar någonting. Så hittar jag massa fint. Och nu är det liksom oklart ifall hon ska få, så att, och nu blev allt det där sålt som jag ville ha. Men hoppeligen kommer det nog, alltså jag har hittat ett jättefint bord med stolar, 6 stycken personer för 120 euro, helt svart, allting, alltså, det var så snyggt. Alltså, nej, det var så snyggt, alltså nej, och bord är så dyrt. Alltså det kostar liksom 500 euro, som typ billigast, alltså. Alltså bara bordet kan kosta 500 och sen är det som, alltså det går ju lätt över 1000. Men nej, jag har det. Men ja, i alla fall, nu är jag på väg och ska köpa en sminkspegel. Jag hittade den här, den kostar 40 euro. Ja, jag har faktiskt köpt en soffa. Den har ni faktiskt inte sett. Ja, så den ska jag visa er när jag kommer hem. Sen så den här spegeln, den är faktiskt riktigt fin. Det är sån med lampor och grejer. Den kostar typ original 80 och nu ska jag köpa den för 40. Så att, ja, det är nog bra affär. Inte kommer den där komma som att bli billigare någon annanstans. Jag kollar att det går ofta lätt över 100. Så jag bara, okej, I'm gonna take this one. Så yes, jag är på väg dit nu. Och sen ska jag far och hämta ett NAKD-paket. Men jag har ju lagat det i fel stad eller by. Så nu måste jag liksom köra 15 minuter åt andra hållet från stan. Det är alltså skolan mitt i stan. Nu får jag på andra sidan stan och ska hämta den här spegeln. Sen ska jag hem och det är som andra sidan stan. Och sen dubbelt andra sidan stan i var paket är. Så ja, det blir mycket köra. Men nu ska jag hämta ut pengar. Yes, goodbye. Så är hörni, där har vi den. Vitsi, snygg ändå. Hon sa att den var en månad gammal. Och det var bara att hon inte använde den. Så att det låter ju väldigt bra. Yes, nu får vi och hämtar ett paket. Yeah. Hi Vicky. Say hello to the vlog. Hello. Yes, so I'm finally home. Ja, ingen annan är hemma. Så jag måste springa efter reservnyckeln hit och dit av honom. Men I'm finally inne. Yes, så här ser spegeln ut. Sen har jag varit och hämtat paketet.
Så jag ska spela in den videon tror jag idag, men ni ser ju vädret. Det är skitmörkt. Men I need to show you the sofa. Nu är det massa skit här. Vi måste fixa det. Ta-da, ta-ta-ta-ta. Nej, köpa. So, this is a sofa. Jag är väldigt nöjd. Men alltså, ni ser, den är skitstor. But I really like it. Blixten och brorsan har skitat ner den. Jag har haft den nu i typ en månad. Mer. Något sånt. Men den är jätteskön. Jag gillar jättemycket färger. Men alltså, det fastnar jättemycket på den. Som hår och skit. Men man får väl ta det då. För det är ett sån här mjukt material ändå. Men och ja. Det får vara det då. Den här kostar 300. Köpte jag på second hand. Alltså på Facebook. Så, ja, där är filtarna jag haft på. Hej. Men jag betalar helt enkelt 300 för den där. Och jag menar, den kostar 1000 typ 300. 100 som originalpris. Nej, det var 1500. Och hon sålde den för 300 och den är bara 2 år gammal. Och den har typ inte några fläckar. Kanske lite, I don't know. Men, eller det var inte som så syrligt. Alltså nej, den kommer vara så snygg. Ah! Du måste testa spegeln. Hej, vilken? Vi ska testa spegeln. Ja, testa spegeln. Du får matchen. Så ja, den har en sån här bakgrej som den kan stå på, vilket är bra. Den här är från Clas Ohlson, ifall någon undrar. Sen har den lång sladd, det är very good. Oh, oh my god! Jag vet inte att man kunde ändra ljusstyrkan. Vilken, se på det här! Wow! Så snyggt. Det här är som så här mer mysbelys. Och sen så kanske det här är mer om man vill ha extreme. Jag måste ju testa att sitta så här. Nej men. Det här är nice. Den är väldigt dammig. Det får jag fixa sen. Jag vet inte vart jag ska ha den nu. Helt ärligt. Men den är inte som så stor så att ja. Men det var lite synd med det där med bordet. Alltså det var på riktigt så snyggt. Men jag får hoppas att det är nu på. Det är ju väldigt länge dit. November, december, januari, februari, mars, april, maj, juni, juli. Jag flyttade typ 1 augusti eller något. Så vad var det nu? 9 månader. Yeah! Vilken? Kom! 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 Oj, Vilken. Så sopet! Okej, så där nu är klockan typ 8. Jag har upp håret i det här för att lockarna hade typ helt varit. Och jag planerar att jag ska filma in min NAKD-video här. Så att jag väntar till sen senare när typ alla gått upp. Så kan jag här i lugn och ro. Så ja, jag har suttit med skolan en liten stund. Men sen blev jag skithungrig. Så ja, alltså egentligen hade vi planerat att vara hamburgare och pommes. Men brorsan har planerat att göra det och nu är han borta och äter någonstans. Så ja, vi tar det imorgon. Jag är också för trött för att jag har det nu. Så vi har bara pizza. Och sån här mozzarella sticks. Och blixten. I made a plate for you. Oj, oj, oj. Kom. Nej, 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 nej. Vad fan gör du? Nej. Vad gör du? Bort då. Blixten. Bra, här är det. Och sådär ja. Nu har jag sminkat klart mig. Det är ganska stor skillnad. Men alltså se på. Nu har jag väldigt skit hy här och det är mega torrt och där är det. Och så se på mina fransar. De blir långa av den här mascaran, så tips, tips, tips. Alltså, damn. It was very, very nice. So, now I'm ready. Så nu ska jag börja spela in NAKD-videon. Klockan är 21:28. Nej men, nu ska vi se, jag vet inte riktigt hur jag skriver det här. Men sminkspegeln var riktigt bra. Så ja hörni, nu har jag spelat in min
idag. Ni får inte glömma att kolla in den ifall ni inte har gjort det, för den ligger nog uppe vid det här laget. Så yes, för tillfället ser det ut så här. Yeah, and I have got company. Hello? Hello, Jeff? Okej. Okay. Yeah, alltså så lyckad har till exempel den här kappan. Holy shit. Nej, men alltså jag var jätteosäker om jättemånga av grejerna innan jag öppnade allt. Slutade jättebra. Alltså förvånansvärt. Liksom blazers och sån här ljus brukar vara alltid alldeles för stora och typ jättekonstiga på mig. Men det var helt lyckat. Wow! Bra risk jag tog. Ja, nu har nog tiden runnit iväg. Klockan är 22.47. 11. Men jag börjar 9.40 imorgon. Så det är skönt och jag har bara 2 timmar. Så jag ska redigera imorgon hela dagen. Jag är taggad då för att jag inte redigerar på, jag vet inte hur länge. Nu åtminstone 1 månad. Men sen vet jag inte om det är mer. Men nu så ska jag först plocka undan här. Och sådär. Men det var nice att sminka sig. Jag har inte gjort det på ett tag. Känns bra. Känns lite fräsch nog för att jag har värsta fin attack här. Så det är ganska svårt att sminka över det. Så det är helt crazy. Alltså jag fattar inte vad som har hänt här. Det bara kom på höstlovet och vill aldrig få bort. Men sånt är livet. Ja. Nu kör vi. Nu har jag skitvarmt. Så att, jag ska byta om och så plockar vi undan. Alltså, grejen är först gjorde jag det med, och så slickade han sig i läpparna och jag bara, om det är det här folk ser. Okej, okay, sådär. Nu är klockan 00.39. Yes, jag har städat undan där nere så att nu är allt färgfixat, skönt. Och jag har färgat morgondagens outfit där. Det är leggings, det ska vara boots, det ska vara kavaj. Nice. Ifall ni vill veta vilken outfit det är så kan ni kolla i min NAKD-hall för där visar den. Så yes, men nu ska jag käka apelsiner. Jag har skärt upp 2 stycken apelsiner och så ska jag kolla lite YouTube och sen ska jag lacka mina nails med det här matchy matchy. Så yes, det är väl det. Men yes, jag hoppas att ni har gillat att hänga med på min dag idag. Alltså jag tänkte filma som så här en helt vardaglig vlogg. Men det blev ändå att jag gjorde ganska mycket idag. Eller, ja, ganska mycket. Men ja, jag fick en av skola. Just det, jag måste göra den uppgiften. Men jag fick en av skola gjort. Jag fick videon gjort. Jag hämtade spegeln. Alltså egentligen, det är inte mycket. Men varför tar det så lång tid? Jag fattar inte. Du bara att köra bil idag. Alltså det tog 1,5 timme. Så ja, så jag hoppas verkligen att ni har gillat den här videon. Glöm inte att följa mig på Instagram, isabellekarlsson_. Och ja, glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera så hoppas jag vi syns i min nästa video. Hejdå!